kallade han hem och möttes av sin fru Charlotta, som också har sin fot i kläm i en byrålåda i en chiffonier. Olé. Jag är på rymmen från ålderdomshemmet. Nu ska jag säga vad jag tycker om ålderdomshemmet. Om ålderdomshemmet tycker jag inte. I en förtjusande modern miljö designad utav samtidens förnämsta arkitekter har ett antal vänliga människor i vita kläder låst in min konjak och mig, fast inte i samma skåp. När man ser på hur barnen växer upp och står i, kan man undra om barnen någonsin får det som vi. Om det finns jobb, om det finns mat, om det är drägligt där de bor, finns det får och kor och vatten och luft. Men vad samma med den där andra, vad hette han nu igen? Han är väl närmast bortglömd, vad hette han? Hadar Cars. Ja, just det, Hadar Cars. Någon ska ju heta det. Ja. På min och ett, Hadar. Ja, i alla fall. Hadar Cars. Då de ringde i alla fall från Luleå och ville att Hadar skulle komma upp och prata där. Det var under valrörelsen. Hadar, kan du komma hit och prata, sa de i Luleå. Ja visst, jag kommer, sa Hadar. Hopp. Och så tog han på sig ytteråken och bara gå. Ja. Så kom han till Tensta då, utmattad. Är detta Luleå, sa han? Nej, det är ju Tensta som Luleå. Det är 100 mil till Luleå. Är det 100 mil till Luleå, sa Hadar Cars. Det var det jävligaste. Det hade jag ingen aning om. Han trodde att Sverige slutade vid tullarna någonstans. Ja. Det är han inte ensam om. Det är många riksdagsmän som tror att den där långa korven norr om Stallmästargården, att den inte finns bara. Ja, det är så alltså. Jo, vi befinner oss nu nere vid Haväng på Österlen, och här utanför så svävar Östersjöns blåa böljor, det glittrar överallt. Och så har jag låtit bjuda in ett antal människor här för att ha en liten picknick i det gröna. Intill oss här så ligger en stor gammal stendös från stenåldern som... Ja, man ser mot horisonten liksom. Vad mysigt. Ja. Vad skönt att vara ute. Ja, det är här. Oj, frisk luft här. Känner du, sitter du bra? Ja, jag sitter bra. Hur sitter du då? Ja, jag... Såna goa skor. Ja, jag tänkte när jag skulle på picknick. Ja, jo, picknick, ja då. Mm. Vilka är här nu då? Ska vi bjuda in? Jo, här är ett antal människor. Om vi börjar där till exempel. Så har jag tänkt mig att där skulle Charlie Chaplin sitta. Sir Charles Chaplin, han blev adlad på slutet av sitt liv. Och jag anser att han var då filmens största komiker, alla kategorier under hela den filmhistoria som har funnits. Och jag tyckte att han skulle ha lite speciell mat, så jag tänkte att han skulle ha en välkokt känga och äta som han fick en gammal känga i filmen Guldfeber, om du kommer ihåg det. Ja. Jag för mig, ni har någon bild på det, kanske ni kan få se hur känga så... Vi kikar på den. Ja, den där tjocka gubben som satt vid sidan om honom, det var min första roll på film faktiskt. Jaha, men så på det här fotot så har ni lagt ett äpple. Nu kommer jag inte riktigt ihåg var alla skulle sitta. Vem skulle sitta här? Men jag la det där för att jag tänkte att Eva skulle sitta där. Eva! Ja, men då ska jag berätta en sak. Alltså, Eva, du tänker från Paradisets Eva, ja. Hon åt ju av kunskapens träd, och då blev hon blyg och sådär. Hon och Adam, de blev blyga inför varandra, och han tog och skylde sig med ett fikonblad. Men i verkligheten så är det så att jag tror
kunskapens träd. Det står ingenting i Bibeln om vad det var för frukt. Men jag tror det var en banan. För banan heter på latin Musa paradisiaca. Och många som bor nere vid EU-frat och sånt, de tror att detta var kunskapens träd. Och jag tycker det hade varit bättre om man hade tagit några bananblad och skylla sig med. För de kan bli 6 meter långa. Med det vet man inte. Jo, en annan liten grej med det och Sverige, det var ju att Rudbeck och Stjärnhjelm, de trodde ju att på 1600-talet, alltså, de trodde att Sverige var urhemmet för hela världen och att svenskan var det liksom urspråket. Och Stjärnhjelm sa så här att det står ju i Bibeln att Gud gjorde den första mannen utav stoft från marken. Och det är därför han hette Avdam. Adam, det var Avdam som han blev. Och när Gud sen tog ut ett revben ur bröstet på honom och gjorde Eva på det, så blev Adam så förbryllad så han ropade Eva. Och det är därför som hon hette Eva. Det är faktiskt sant. Jaha, vem ska men får jag bara fråga. Om Charlie Chaplin sitter där, ja, mitt emot Eva, och hon bara har ett löv på sig. Ja. Han gillade ju damer, han hade väldigt många fruar. Ja, och med sista frun fick han ju 8 barn. Ja, ja. Hur kommer han jag att klara... Jag har 8 barnbarn. Ja, du menar... Men hur klarar han av fikonlövet och damen där? Ja, jag vet inte, han var ju händig tror jag. Men jag tror att hon i själva verket hade på sig alltså sån här... vass kjol utav bananblad. Och så tycker jag att alla tavlor i hela världen ska nu göras om så att Eva håller en banan istället för ett äpple i handen. Jag tycker det skulle bli sexigare, höll jag på att säga. Men det är i alla fall bättre på något sätt. Vad tror du de skulle säga till varandra? Ja, jag vet inte. Chaplin var ju stumfilmsartist framför allt. Och... ja, men han hördes lite på slutet i sina sista filmer. Ja, jo. Nej, jag vet inte vad han skulle säga. Han skulle bara blinka till henne, tror jag. Ja, det tror jag också. Här sitter en kvinna. Ja. En viktig kvinna. Ja, det är en för mig viktig kvinna. Det var nämligen min mamma. Som nu tyvärr är död vid 91 års ålder. Eller något sånt där på 90-talet. Hon blev änka när hon var 41 år. Då hade hon de här 4 barnen. Där överser min bror Anders och min andra lillebror Per. Och min syster Kerstin nere till vänster och så är det jag nere till höger fast vi är lite beskurna sådär. Vart är ni någonstans här? Ja, där är vi hemma hos oss och mamma fyllde 50 år den där dagen. Och mamma var en väldigt glad och trevlig människa. Hon sa ofta tokiga saker, ibland var det inte meningen att det skulle vara roligt men det blev roligt i alla fall. Jag kommer ihåg en gång. Jo, det var så att hon var mycket populär bland mina skolkamrater så de kom ofta hem till oss och satt och drack kaffe med henne, så även om inte jag råkade hemma så stäckte hon gärna in för hon gjorde så goda kanelbullar och så de käkade det då och satt och snackade med henne. Men ändå var jag hemma och med några kompisar, så ringde det på dörren och så kom det en sån här, vad heter de, antisimex-gubbe och lyfte på hatten och sa, hur har vi det med husbocken? Och då sa mamma, ja min man är död sedan. Det var inte meningen. Det är sant, ja. Man vet inte med det, för det är nej, men hon var ivrig som jag sa. Hon sa ibland saker som hon kanske inte menar. Men jag tycker hon ska få slottstek med gurka och lingon och sånt. Det lagade hon väldigt god slottstek. Det kan hon få ha där. Du säger att hon var väldigt bra på att hålla ihop familjen. Ja, vi var ju rätt jobbigt med 4 barn. Alltså, faktiskt. Ja, och så var hon själv. Hon blev ensam när hon själv, var 41. Ja. Jo, hon var en fin moder. En fin moder. Hon verkar vara en glad prick. Eller det var hon också, en glad prick. Men... Hon blev 91. Ja. Så var det med det. Men pappa blev inte så gammal. Han dog när jag var 15. Så jag blev liksom äldst där och så. Det var lite jobbigt ibland. Men... Hur bra är du själv på att hålla samman familjen? Ja, det är svårt att säga. Det är såna saker som man får fråga barn om, men vi har i alla fall inte haft några stora bråk eller så vad jag kan komma ihåg. Vad tror du gör dig, vad skulle de säga, det här är bäst med pappa Hasse? Ja, jag vet inte. Det är jag tror det är Gunilla, min fru. Faktiskt, för hon tar väldigt mycket hand om våra. Jag har som sagt 8 barnbarn och så 3 barn. Och det blir rätt många på jular och sånt när vi ska slå runt. Slå runt.
Ja. Och sen så har vi en gäst till som skulle jag tänka mig skulle sitta där. Han får klättra upp på stenarna där bakom, det kanske passar honom. Nämligen, det förhåller sig så att jag har börjat läsa om mina böcker. Jag har rätt så många böcker och det börjar från A och gick framåt. Så har jag nu hunnit fram till B och nu har jag läst alla Franske Bengtssons essäsamlingarna, Silversköldarna och... vad heter de? De långhåriga merovingarna och allt. Och till exempel hans stora Karl XII biografi. Och så kom jag fram till Den röde orm som var hans största succé. Som jag förresten skulle filmat för några år sedan, men det blev aldrig av, det blev för dyrt och det var så konstigt. Men i alla fall så tänkte jag att han skulle få en röde orm-måltid, nämligen en tjock blodkorv. Det var ju så att, jag vet inte hur många av läsarna eller tittarna som har läst Röde Orm, jag tror det är de allra flesta. Det är i alla fall en historia från vikingatiden. Och Röde Orm och en kompis till honom som heter Toke, de var nere i Spanien och hade massor av äventyr och sen kom de hem. Och så var det stort julkalas hos kung Harald Blåtand i Danmark. Och där serverades det då sån här blodkorv. Och då fick tårar, så här står det. Men när blodkorven kom fingo det tårar i ögonen båda. Och den tycktes de aldrig ha fått ett ordentligt mål mat allt sen de seglade ut med krok. Den lukten är bäst av allt, sa Orm stilla. Det är timjan i, sa Toke med bruten röst. Jag tycker det är så vackert beskriven blodkorv så det kan gå ett Franske Bengtsson för ha. Ja, och sen vet jag inte vad du och jag ska äta, men vad tycker du? Vad gillar du mest? Kräftor tar vi. Ja, det är gott. Det kan man ju få tag i nu också. Ja, visst. Nu tycker jag att... Jo, jag ska också välsigna måltiden på något sätt. Vi var inne på Bibeln här med Eva och bananen. Så mitt favorit bibelcitat är hämtat från Predikaren 9:7 tror jag det. Och där står det så här. Så... ät då ditt bröd med glädje och drick ditt vin med glatt hjärta. Till Herren har redan i förväg givit sitt bifall till vad du gör. Och när vi sen har käkat så tycker jag vi ska springa ut i havet och bada. Men vi är inte klara än. Vi har tid kvar. Vi har tid kvar. Får vi vänta lite med badet? Ja, vi väntar. Vi ska äta upp allt det här. Ja, vi måste äta. Och jag vill höra mer om, när du sa det här med Röde Orm, att det kanske skulle bli film. Vad var det som hände där? Ja, det hände mycket. Jag höll på i 2,5 år att förbereda den här filmen. Och så åkte jag med Ingmar Leijonborg, alltså bror till partiledaren. Heter han Ingmar? Jag kommer inte ihåg vilken av bröderna som heter Ingmar. Men inte partiledaren, utan Leijonborg. Han jobbar på Sveriges Radio i alla fall. Och jag hade skrivit en 12 avsnitt var det i. Och så hade vi skickat dem ett paket med teckningar och sånt av Per Olin till ABC, en sån här rikstäckande tv-kedja i staterna, för det behövdes mycket pengar för att göra det här. Och vi skickade 3 månader förväg innan vi skulle komma och hälsa på och höra vad de tyckte. Och så åkte vi dit och så fick vi vänta en halvtimme, så kom det ut en liten gubbe med kalla ögon men med stort leende. Och så, the Viking Project. Phyllis, would you give me the Viking Project, please? Så kom hon in med ett paket som de inte hade öppnat ens en gång. Så klippte han upp snörerna och bad. Och så bara, well, I can't read it now. You better tell me the story. Och så skulle jag berätta hela Röde Orm för den där mannen. Det översteg min förmåga. Jag höll på att berätta i en kvart, 20 minuter. Så sa, yeah, I see, it's about Vikings. Yes, I see something about Vikings. Men vilka skulle spela rollerna då? Ja. Ja, vi hade ju tänkt att det skulle vara svenskar som skulle spela. Jag hade tänkt, det var faktiskt Stellan Skarsgård som jag tänkte som Röde Orm och så vidare. Och möjligen, vet han... Max von Sydow skulle kunna spela krok och sådär. Och sen så var det då engelska skådespelare som skulle spela kung Ethelred och sådär. Och ryska skådespelare skulle spela ryssarna i österled och så vidare och så vidare. Och araber skulle spela araber och så. No, sa han. Vi kan inte ha europeer. Vi gjorde en film om Columbus tror jag.
med någon europé som spelar kurarik. Nej, den enda europé jag kan tänka mig som den här Röde Orm så är det i så fall Schwarzenegger. Han sa det och då packade jag ihop grejerna och sen gick vi ut och sen blev det aldrig någon film. Jag kan förstå det verkligen. Ja, så var det. Du, hur avslutar vi det? Hur länge sitter vi kvar på middagen? Vi sitter kvar tills vi har ätit upp allt det här. Ja, det kan bli nattkröken då. Ja, men vi försöker med det och sen så... Vad gör vi nu? Vi tar en liten... Ta dop sen. Nakna då eller? Ja, det är bra. Tack ska du ha.